Innan, jag tänkte vi skulle ha lite frågor. Det finns säkert massor med frågor att vi släpper in alla er här nu på en gång. Medan ni tänker igenom frågor så tänkte jag bara fråga Micke snabbt. Entreprenörskap, är det för alla? Mikael? Om det är för alla? Om det är för alla, ja. Det är nog inte för alla, men jag är helt säker på att det är för många fler än vad de själva tror. Det är ingen raketforskning. Det är mycket mindre, vad ska jag säga, extra arbete än vad man tror. Och det här att istället för att sitta i sitt eget arbetsrum och ha dörren igendragen. Nu pratar jag om vårdcentral där man ju jobbar väldigt ensamt. Och om man drar igen dörren och sköter sitt och går hem klockan 5 så blir det en ganska tråkigt jobb. Om man däremot öppnar dörren, sitter i regelbundna möten där man faktiskt fattar riktiga beslut så får man... Det blir ett lyft. Arbetsglädjen och... den här myndighetskänslan gör att det blir roligare att jobba och det kompenserar väldigt mycket för att det är lite mer ansvar och man får lägga lite mer energi. Jag tänkte fråga Håkan en kort grej. Hur ser man möjligheten? Hur ser man att här öppnas en dörr? Här kan jag gå fram? Ja, så vi var ju runt i landet och startade verksamheter överallt och vi träffade på många. Vi köpte ju vårdcentraler och vi la anbud på andra lasarett och det många gånger så hade de en liknande historia som vi själva hade. Mm. Så vi hade mycket beröringspunkter. Det var Motala, de hade slitit för att bli egna under jättelång tid. De var i kamp med Norrköping och stred om vem skulle få operera höfterna och vem skulle få operera knäna. Och det var en liten härdsmälta där i Östergötland just då. Så de försökte nog själva, men där valde landstinget att göra en upphandling. Annars hade de kanske gjort som vi då. Och likaså var det de vårdcentraler vi köpte som jag oftast kan jag säga var redan sådana som de som ni har startat, som ville då ta ett kliv vidare, komma in i något större sammanhang, en större organisation. Och de hade ju också i olika, de har samma bevekelsegrunder som vi alla har. Att man vill bestämma själv och man vill ta den här möjligheten. Jag tror att det är väldigt få entreprenörer som väljer att bli det därför att man vill bli rik. Det är inte huvudsaken. Det är väldigt sällan det står väldigt långt ner på listan när man frågar folk runt omkring. Det var absolut inte för oss, utan vi var glada om vi kunde försörja oss på det här. Och framförallt var vi hjärtligt trötta på att jobba i en stel, stor, statisk organisation som bara bestämde allting top down. Liksom. Okej, vi släpper in frågor. Ska jag försöka se här i ljuset. Vi har en på balkongen. Ja. Där. Hur syns det? Ja, hej, Lucas Geary, AT-läkare på Sankt Görans sjukhus. Fråga till Håkan som lite anknyter till det du kommenterade precis. När ni startade er verksamhet, vad hade ni för vision kring vad ni skulle göra med vinster? Och hur förändrades den visionen när ni väl blev private equity uppköpta och drivna? Ja, alltså vi hade väl, jag tror inte vi tänkte så mycket på vinster just då. Vi var liksom mera fokuserade på att få det hela att gå ihop till en början. Det startade. Sen insåg vi ganska snart att för att kunna utveckla verksamheten så måste vi faktiskt tjäna pengar också. Det är därför det blir så konstigt det här med vinster i vården. För att all verksamhet, oavsett om den är privatdriven eller offentligdriven, så måste den ge ett litet överskott för att det ska överhuvudtaget kunna bli någonting. Annars är det ju bara nedmontering. Så småningom så var det ju roligt att vi faktiskt tjänade lite pengar. Och det var ju som ett kvitto på att vi gjorde någonting bra. Mera så jag såg det. Sen när vi blev private equity ägda så alltså för min egen del, jag fick ju den rollen under en period, 3 år då, att tog jag steg bort från kliniken och bara höll på med det här affärsutvecklingen under en period. Och då var jag helt inne i det här att
hur vi skulle bygga. Men jag hade inte så mycket fokus på pengar. För man hinner inte tänka på det. Annat än den dagliga driften och se att det går ihop. Att man håller sina budgetar och håller sina planer. Och att det går som det ska. Och att det sen blev en sällsynt bra affär för alla inblandade. Det var väldigt bra timing och tur och en del skicklighet. Men man tänker inte på det under tiden faktiskt så mycket. För har man fokus på vad ska det bli det här ur ett monetärt perspektiv, då tappar man fullständigt fokus på det man ska göra. Det är min uppfattning. Jag vet inte om det var ett bra svar, men det är mitt svar. Ja, det jag ska faktiskt, även om det är kanske lite gränsfall, men i och med att din resa var jag lite med i på ett annat sätt, så jag kan... Varför det blev private equity var ju i det fallet också att Praktikertjänst var ju en ägare och Läkargruppen var en annan ägare och samverkade. Men som du nämnde så ville ni expandera ut i landet, och det är lite svårt eftersom Praktikertjänst redan är ett nationellt bolag att då släppa ut det på det viset. Så vi fick olika bilder, och i och med det så blev det en försäljning av det. Ja, så det var ju till förfång och gang för oss båda, så att det var en bra lösning. Så, finns det fler frågor? Här igen. Tack. Eleonora är från psykiatrin i Södertälje. Jag tänker lite, för att driva privat och hålla liksom patientkostnaden då på 140 kronor per besök, så har man ju någon form av avtal med landsting ändå. Är man inte styrd av det? Med, jag vet inte, kvalitetsregistreringar och antal patienter och... Eller är det den här friheten som ni pratar om? Jag kan börja svara. Nej, det vet vi ju alla att vi är alla väldigt hårt styrda av olika uppföljnings- och så kallade kvalitetsparametrar som ska registreras. Och det går åt mycket tid, och vi är ofta väldigt frustrerade, för vi tycker inte att det leder fram till ökad kvalitet, plus att kvalitetsarbete som styrs uppifrån har en tendens att inte ha någon större effekt, utan det ska ju komma underifrån och sådana saker. Så att den verkligheten lever man i om man har ett avtal med landstinget som privat naturligtvis. Det man kan göra, nu vet inte jag hur det är på en landstingsdriven vårdcentral, det kanske man kan där också, men jag tror inte det. För det man kan göra, det är att man kan strunta i vissa av de här grejerna. Då får man böta lite och då får man lite mindre betalt. Men man kan välja att göra det, och det går. Det är inte några enorma summor man förlorar på det. Och man tycker att det här är helt vansinnigt, går ut över patientarbetet på ett allvarligt sätt, så kan man bestämma sig att strunta i det. Så lite mer frihet tror jag man har trots allt. Charlotte hade en kommentar kanske också. Nej, jag kan bara instämma det Micke säger. Så det handlar ju lite om civilkurage. Och är man då doktor och chef, så är det väldigt mycket lättare att ha civilkurage och säga nej, det här gör inte vi, för det är inte vetenskapligt korrekt. Många av de här sakerna är ju inte det. De är liksom inte up to date. Och då kan man strunta det. Men när man sköter ska chef, så är inte det lika lätt. Det är en av orsakerna att det ska vara läkare som ledare. Det låter helt underbart, tycker jag. Men vilken ände har ni olika börjat i för att veta att det finns en möjlighet att få avtal? För det är ju ingen av er som har... Alltså, det är ju avtal med landsting. Du berör en jätteviktig fråga där. Alltså det, din första fråga här, Håkan, var ju vi ska alla bli entreprenörer, ska alla starta eget. Och ska man kunna starta eget, så måste det för det första finnas politiska beslut om att det faktiskt går att privatisera inom en viss sektor. Och där står vi och stampar lite idag att det inte går framåt i den takt vi önskar oss. Du kan göra det inom allmänmedicin. Men jag skulle ju hoppas att man kan göra det inom alla, till att börja med alla stora discipliner där många människor berörs. Psykiatri inte minst. Barnmedicin, gynekologi, manlig urinhälsa så att säga, de stora blocken, och sen så småningom också kanske mindre specialitet. Men det måste först finnas ett politiskt beslut. Och det finns ju egentligen bara två sätt att få ett avtal idag, antingen att man har upphandlat enligt lagen om upphandling, offentlig upphandling, vilket ju tyvärr oftast är en upphandling om pris, så lägsta pris vinner. Och då är det inte alltid man kan klara det finansiellt. Det går allt mer mot kvalitetsupphandlingar nu, det är bra. Medan LOV, då lag om valfrihet och lag om vårdval, gör att vi upphandlar bara på kvalitet. Priset är detsamma. Och det är ju ett budskap till er att får ni någonsin chans att jobba enligt LOV, alltså där folk väljer er för att ni är bra, men ni får exakt samma pengar vare sig ni är privata eller offentliga. När samma uppdrag, ni får samma pengar. Och kan ni vara helt säkra på att ni kommer att gå med vinst?
För det finns inga privata företag som går sämre än de offentliga. I alla fall inte som det ser ut nu. Ja, ytterligare frågor. Vi har en på balkongen igen. Ja, välkommen. Ja, Björn heter jag, är AT-läkare på ett litet sjukhus i Värmland. Måste det vara privat för att det ska, ni ska få det här, vad ska man säga, nära till besluten och så som ni verkar alla gilla? Ja. I nuläget, ja. Så är det ju så. Offentliga. Nej, det, ja. Det är väl för mycket lättare och mycket större förutsättningar. Jag kan i alla fall ut, eller skulle vilja tillägga lite då att privat räcker ju inte. Jag jobbar till Carema som är ett jätteföretag, en jättekoncern som ju mot slutet av när jag jobbade där började kännas som ett landsting. Så att privat är ingen garanti i för sig, utan det är ju hur man organiserar det och att det är beslutsorganisationen är så pass nedtryckt så att besluten hamnar så nära patienterna som möjligt. Och i min värld är det ju så att samma personer som skriver på avtalen med landstinget är de som sen också tittar patienterna i ögonen. Mm. Men det finns ju en... Håkan, jag kommenterade det där om privat och storlek, och det var ju vi hela tiden rädda för. Jag har inte riktigt samma erfarenheter som du då, eftersom vi växte ju och blev ett väldigt stort bolag och var hela tiden rädda för att det skulle bli ett nytt landsting och att personalen skulle känna sig som, ja, det är samma sak liksom, va? Men vi hade delägarskap, alltså, trots att det var private equity, så att vi har ganska många delägare, vi är små men många delägare, både när vi var med er och även när vi var med Kappman, och jag drev hela tiden den frågan. Alla tyckte inte så, men jag tyckte att det här var viktigt, så det är en av mina käpphästar att för att få den här samhörigheten och engagemanget så är delägarskap väldigt viktigt. Och då kunde vi också hålla, vi höll ju en låg, liten overhead, en väldigt liten ledningsfunktion och i mångt och mycket självstyrande enheter som fick leva sina egna liv, och vi kom med strategiskt stöd bara. Jag tror inte att man nödvändigtvis måste vara privat, för att vad vi har sett nu i förloppet efter loviseringen av primärvården så är det ju det att konkurrensen mellan privata och offentliga vårdcentraler har gjort att de offentliga har tagit fasta på många av våra så här affärsmässiga grepp och fått det mycket bättre. I Göteborg är alla så nöjda med privatiseringen, där vi har delat på patienterna ungefär, och de offentliga har fått mycket mer autonomi. Jag kan kommentera också då att jag läste, det har vi säkert flera av er gjort, om intraprenadverksamhet i Västerbotten också. Jag tror att vissa mindre kliniker har gjort med vad jag förstod. Jag har inte varit där, men jag har läst i alla fall artikeln att de verkade vara väldigt positiva till den biten. Så även inom landstingsorganisationer och större organisationer så tror jag det du var inne på här, Micke, att hur man så att säga skapar autonomi och möjlighet att styra och påverka verksamheten är en del av det centrala. Så att säga. Men det är klart, det är gradskillnad i det naturligtvis. Så att säga. Ytterligare fråga, någon till hinner vi? En där och en där, och sen tror jag kanske. Jag heter Birgitta och är barnneurolog inom den barnpsykiatriska världen. Men jag skulle vilja bara ge kommentaren hur viktigt det är att man är läkare, som att man har en läkare som är ledare på olika verksamheter. Och jag har ju då jobbat inom olika områden och inom olika ställen och ser betydelsen av att man, när man har arbetat inom verksamheter som har sköterskor, socionomer, andra som ledare och som inte kan området, det är då man vantrivs och blir utbränd. Man vet precis hur man som läkare vill jobba, men man får inga redskap att få jobba på det sättet. Och det är destruktivt, och det har gått väldigt mycket mot det de senaste 20 åren som jag har jobbat. Så har det gått åt att det är sköterskor, socionomer och andra som är ledare eller som inte alls har någon medicinsk bakgrund, och det är förskräckligt. En kommentar, för att jag vet att de nystartade vårdcentralerna inom vårdvalet har ju väldigt mycket fler procentuellt sett läkarchefer. Kommentar? Mm.
Ja, vi kan bara instämma. Alltså det är en stor orsak till arbetsmiljöproblem för läkare. Att det inte är läkare som ledare. Ingen kan förstå vår arbetssituation. Jag brukar roa mig med när jag får nyanställda sköterskor hos mig. Jag har gjort ett litet bildspel för att tala om 3 patientfall. Vad genererar de för jobb till läkaren? Det är inte den här kvarten i tidboken, utan det och det och det och sjukskrivningar och mediciner och bla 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 bla. Och då, aha. Ja, ledarskapet viktigt. Här sista frågan tror jag. Jag har inte noterat någon mer. Hoppas inte det är någon som... Yes, Martin Seringen heter jag. Jag jobbar som underläkare på BUP i Göteborg. Om man vill dra igång företag, är det svårt att få finansiering i början? Och var kan man hitta sån? Charlotte? Ja, det här är en av mina käpphästar som jag har jobbat på i det här regeringsvälfärdsutvecklingsrådet och så. Det är ju en vinstdebatt just nu där man så att säga klassar ner riskkapitalisterna. Men man ska komma ihåg att det är tack vare riskkapitalisterna vi alls har den här vården, för att det är de enda som pungar ut pengar. Du får inte lån i banken. Jag har varit min egen riskkapitalist och belånat mitt hus och föräldrarnas förmögenhet. Men att vi tror att det är en förändring på väg där, men det är svårt att få finansiering, ja. Men det blir bättre och bättre nu när vi har visat att alla privata vårdcentraler klarar sig bra till exempel. Då blir bankerna mer benägna. Men det finns inget naturligt ställe att få det på. Micke? Ja, jag tror precis nu på sista tiden jag har varit i kontakt lite. Och det finns riskkapitalister, eller inte riskkapitalister, för det är ett speciellt upplägg med fonder som investerar pengar, och sen efter 3, 5, 7 år så ska den fonden, eller ska den fonden cashas in och investerarna ska få en vinst. Så att kanske inte, ja, men det finns andra finansiärer, affärsänglar hette det förut, mera privatpersoner med mycket pengar som... Där det har börjat visas ett intresse av att finansiera vårdverksamhet. För den, om vi tar det liksom ur finansiärers synvinkel, det är en stabil verksamhet jämfört med massa andra branscher. Men de är nu intresserade just av delägarskap, även i kanske lite större affärsupplägg. Där de är med som finansierar. Så jag tror också att möjligheterna håller på att bli riktigt bra. Jag tror också att det inte är så svårt faktiskt. Att det här med riskkapitalister, riskkapital, är nog med betoning på låg risk. Alltså det, vad de är bra på, för vilken även bankerna är, det är att bedöma risk. Och det här som vi alla håller på med, om vi nu håller på med privat sjukvård i olika former, är låg risk. Det är inte en hypad IT-grej eller någon ny produkt som kanske slår, va? Eller stora utvecklingskostnader. Forskningsvärlden är ju något helt annat när man håller på med läkemedel och bioteknik och sånt. Men det här är ju ganska stabil verksamhet. Låg risk. Nu har jag, för jag har ställt en fråga till er, allra sista avslutande fråga till Charlotte. Om 10 år, vad kommer hänt med, vad står den privata vården då? Ja, jag hoppas ju för det första att ni som sitter här och är unga nu inser att ni har ett fantastiskt smörgåsbord dukat framför er av alla oss som nu har byggt upp vårdcentraler och en del annan loviserad verksamhet här i Stockholm finns ju det. För att det är alltid så att när man startar ett nytt företag, då får man betala med blod, svett och tårar. Man gör det för att man tycker det är kul och man skapar en produkt som är otroligt värdefull. Den som kommer in som tvåa i det företaget, ni, det är de som kommer tjäna pengar på det. För att allting är fixat och rutinerna är klara. Ni kommer tycka att det är mycket pengar från början, men tveka inte. Skaffa de pengarna och fortsätt att ta över välfungerande företag. Och jag tror och hoppas att vi ska gå nästan alla länder i Europa efter dem, så att säga, att primärvården ska vara helt privatiserad. Att vi ska ha mycket flera privata företag inom de här bristspecialiteterna och de allmänna specialiteterna som jag nämnde nyss. Men vi ska definitivt inte privatisera hela sjukvården. Det finns massa områden som inte ska privatiseras. Högspecialiserad vård till exempel. Ja, hörni. Vi tackar er tre här för att ni har ställt upp med en stor applåd.